Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet i helgens första race och snabb från början nummer 2 Global Wireless och nummer 4 American Dream. 2 Global Wireless med 4 American Dream på utsidan. Där bakom nummer 1 Silver Lore och nummer 6 Google In. Invändigt där finns 3 Borups Syren. Ut på första långsidan då, nummer 2 Global Wireless och 4 American Dream för 1 Silver Lore, 6 Google In. Tredje par invändigt för 3 Borups Syren som har nummer 5 Global Up and Away på utsidan. Sedan 9 lägger sig HH som utvändigt har nummer 7 After 8. 500 meter, en 11,1. Leder gör 2 Global Wireless med nummer 4 American Dream på utsidan. I rygg på ledan 1 Silver Lore, utvändigt där 6 Google In. Sedan är det nummer 3 Borup Syren och 5 Global Up and Away. Fjärde par invändigt för 9 Legacy HH i andra spår nummer 7 After 8. Längre ner invändigt där finns nummer 10 Betula där med 11 SOTs Piraya på utsidan. Och sedan avslutar nummer 8 Carmen of Solnes och 12 Ivana Boko samtidigt som fältet kommer upp till 1000 meter efter en 15,8. Sida vid sida, strax in på slutvarvet då, nummer 2 Global Wireless och nummer 4 American Dream. Där bakom finns 1 Silver Lore, 6 Google In, så är det 3 Borup Syren och 5 Global Up and Away. Sedan i fjärde par invändigt 9 Legacy HH med 7 After 8 på utsidan i rygg där 11 SOTs Piraya som invändigt har 10 Betula Derm. Och så avslutar nummer 8 Carmen of Solnes och nummer 12 Ivana Boko. Mitt på sista bort långsidan då, 2 Global Wireless med nummer 4 American Dream på utsidan. Ifrån kön försöker då nummer 12 Ivana Boko. På gång i tredje spår framför där också då nummer 7 After 8. In i slutsvängen, 2 Global Wireless, 4 American Dream för 1 Silver Lore, 6 Google In. Utvändigt där i tredje spår då nummer 7 After 8 som i rygg av 12 Ivana Boko. 2 Global Wireless leder nästan strax, kommer in på upploppet på utsidan 4 American Dream, galopp för 12 Ivana Boko. Nummer 2 Global Wireless i ledningen på utsidan nummer 4 American Dream. 2 Global Wireless längden före 4 American Dream som försöker gå i närkamp. Men nummer 2 Global Wireless vinner helgens första race. Nummer 2 Global Wireless. Diskvalificerad häst nummer 12 Ivana Boko. Peter Sarell i vinnarcirkeln efter att ha vunnit helgens första lopp med Global Wireless, tränad av Peter Untersteiner. Grattis! Tack! What do you say about this race? Oh, she did a quite good race for me. My plan was to drive in the lead. She got a little bit too stressed behind the car, so I got a little bit problems first 100 meters with the trot, but we managed it. Yeah, then we just control. Hena didn't push too hard, so yeah, it was perfect trip for her, and she did a really nice race. It was a quite easy win, right? Quite easy. I mean, difficult to say quite easy. I had the best position in the race. That make my race much easier. But she's getting better and better from race to race. So yeah, she's getting. She's progressing all the time. You are driving 3 more horses this afternoon. What do you say about Rosie Access? She's making her first race in Rosie, race 8. Rosie trained quite good at home. Actually, all 3 our mares in that race trained quite good. We got number 10. I won't drive too hard. She's a little bit we say her red mare. So we give her nice race, but she trained actually last bunch up. Was really, really nice. So with a nice trip, she can even win. We'll see. Exactly. Grattis. Thank you. To this first race, Peter Sadell, Peter Untersteiner tränar vinnaren, som alltså heter Global Wireless.